hörni, det är ju så att känslor smittar. Är du glad och säger hej hej på ett glatt sätt så är det mycket stor sannolikhet att personen du möter också blir glad. Det älskar jag. God morgon, Henrik. Ja, god morgon. Varför smittar känslor? Jo, och det kan man ju tycka att men det är väl ingen rocket science. Det är väl självklart att om du är arg så blir jag arg. Men grejen är att det går mycket djupare än så. Och det kan vara bra att ha lite koll på. Speciellt om det är som nu. Så långt in i vintern vi kan komma lite grann. Och nu här i Stockholm snön har kommit och så vidare. Folk är lite extra griniga. Och då är det så att vår hjärna är byggd för att vi ska smitta varandra. Det är så vi fungerar. Det finns det finns en typ av celler i vår hjärna som heter spegelneuroner. Neuron är ett annat ord för hjärncell bara. Och spegelneuronernas enda funktion det är att se till att om jag ser någon utföra en handling så aktiverar de ungefär samma områden i min hjärna som om jag gjorde handlingen själv. Det är så jag förstår hur det är att göra det där. Det är så här vi lär oss när vi är riktigt små, när vi är spädbarn. Om man matar en bebis, hur får man den att gapa? Jo, man gapar ju själv och så öppnar den munnen. Det är spegelneuronerna som triggar. Så de är fullkomligt avgörande för att vi liksom ska lära oss vårt beteende när vi är små. Hur många sådana har vi? Och kan det variera från olika människor? Det där är en jättebra fråga och jag har faktiskt inte koll på antal. Och det är också intressant, jag har fått frågan men hur är det med människor med ADHD eller liksom sådana diagnoser. Jag vet inte om jag ska vara ärlig. Antalet hjärnceller, liksom. Jag tror att du har mer av Peter än allt. Ja, det var det jag sa tidigare idag. Ja. Men hur som helst, så de finns där och det är bra. Men grejen är att de utlöser inte bara funderingar på hur det känns att utföra handlingar utan det handlar också om känslor. Därför att när vi känner en känsla, det här är lite märkligt, men när vi känner oss arga eller glada eller ledsna eller vad det är. Vad det egentligen är som händer är att kroppen förbereder sig fysiologiskt för att ta hand om en situation. Om vi är arga då strömmar till adrenalin i vissa delar av kroppen för vi förbereder oss för att fysiskt flytta på ett hinder. Så känslan är alltså kroppen som förbereder sig för någonting och vår interna upplevelse av det är det vi kallar för en känsla. Men vi förmedlar ju också de här känslorna i ansiktsuttrycket. Vilket är lite märkligt för om nu känslan bara handlar om att vi ska göra någonting. Så då har man funderat lite på varför har vi också ansiktsuttryck då som hör till känslorna. Och idén är ju att det är en social signal. För att om Peter ser att jag är arg då är det bra för honom att förstå att jag är det. För det betyder att han inte ska komma för nära kanske. Eller ser han att jag är rädd. Då vet han att det blir bra för honom om han hjälper mig. För då håller vi ihop den sociala gruppen och så överlever vi tillsammans. Så de här ansiktsuttrycken är ju då signaler till vår omgivning om vad vi känner. Men på grund av spegelneuronerna så triggar de också känslan i oss. Så när jag ser att Peter är arg, även om inte jag är arg själv eller även om inte mig då blir arg på så får jag lite mer förståelse av vad det är att vara arg. Jag blir lite arg. Det här snuddar kring det vi pratade om förra veckan faktiskt. Och det här innebär att hjärnan är byggd för att våra känslolägen och våra beteenden ska smitta av sig på varann. Och det handlar inte om stora grejer alltid. Men det är klart om du blir skitförbannad på mig och jag tycker du har fel så klart jag blir arg. Men det handlar om små saker också som vi kanske inte ens tänker på. Och för att visa hur snabbt det här smittar, hur bra programmerade vi är, så skickade jag ut Karin på stan och bad henne göra folk lite smågriniga. Så att hon gick genom Stockholm en kall januari morgon och knuffade till folk och blev lite fan så. Och sen försökte jag intervjua dem efteråt, bara för att se vad som hände. Och vi kan väl ta en liten titt på... Spännande. Vad ser det för... Hej, ursäkta. Har du lust att svara på en fråga om vinterkänslor? Nej tack. Nej. Hej, ursäkta. Har ni lust att svara på lite frågor om vinterfeeling? Nej tack. Nej, inte alls. Det är nej. Ursäkta. Hej, har du lust att svara på en fråga om vinterkänslor? Här. Men... Hur mår du idag? Ja, det är tråkigt när det är så här grått. Hur tycker du folk är här omkring då? Ja, de kanske är lite tråkigare än vanligt. Ja, det är så. Ja. Vi hoppas att det blir bättre helt enkelt. Ja. Ja, det gick inte bra. Så i princip alla snäste av mig utom en person som faktiskt stannade men som tyckte att livet var tråkigt. Och det här är ju helt oavsett vilket känsloläge de var i innan. Så, och problemet är att det här blir ju ringar på vattnet för nu har ju jag den där känslan. Sen så precis som ringar på vattnet så tunnas det också ut ju längre ut det kommer förstås. Men det är ju ändå så att om vi låtsas nu att Karin inte var med oss utan hon var någon som gick och knuffade till den här människan, jag vet inte det. Så försöker jag intervjua någon som är otrevlig mot mig
Ja, då efter ett tag blir jag lite kort mot Felix, kameramannen. Som när vi går och köper kaffe kommer snäsa lite mot hon som står i kassan. Och när Karin sen kommer in på samma café och handlar kaffe så undrar hon varför personalen är så jävla otrevlig. Och hon fattar inte att det var hennes fel. Dessutom är det så att om Karin gör det mot 5 personer som då blir lite mer griniga, som träffar 5 personer, som träffar 5 personer. Jag menar redan 3 personer in, då är vi uppe i 125 personer. Som alla nu är lite småsura på grund av en person. Och är det här på en arbetsplats till exempel, jag menar det kan ju förgifta hela arbetsplatsen förstås. Vad spelar det för roll vilket känsloläge man har före den där knuffen då? Alltså på vilken nivå man... Det är klart att det spelar roll. Är du väldigt, väldigt glad så kanske du har lättare att ta den där knuffen. Och är du riktigt arg så får du bara mer vatten på din kvarn. Men den kommer ju att sänka dig från vad du var. Och bara för att också vara tydlig om att det handlar inte om knuffen utan det handlar om den känslan hon uttryckte. För att som ni hörde, hon var ju väldigt så gjorde vi precis samma sak. Hon gick och knuffade på folk igen. Men den här gången så bemötte hon dem efteråt med väldigt positivt sätt. För att bara kontrollera att det inte var själva handlingen utan just känslan det handlade om. Och det är lite svårt att se, men försök se deras ansiktsuttryck på det bemötandet de har. Och några av dem snappade också upp efteråt. Och vi kan bara höra skillnaden, för det är en nivåskillnad tycker jag. Ja, men oj, förlåt. Är det så här? Är det okej? Ja, ha en bra dag. Ja, men gud, förlåt. Förlåt, är det okej? Det var verkligen inte meningen. Du vet, man pratar i telefon, det var. Ja, men gud, oj, nej, men gud, förlåt. Är det okej? Ja, förlåt. Ja, förlåt. Ha det bra. Ja, men oj, förlåt. Förlåt, det bara gick. Förlåt, är det okej? Hej, ursäkta, jag ställa en snabb fråga om vinterkänslor. Vinterkänslor? Ja, hur mår du idag? Jag mår förträffligt bra. Förträffligt bra till mig. Ja, vad skönt att höra. Ja. Oj, nej men gud. Ja, förlåt. Är det okej? Jag ställer en snabb fråga till dig om vinterkänslor. Hur mår du idag? Jo, jag mår bra tack. Ja, bra. Och hur tycker du att folk är här omkring? Ja, lugna. Ja, men gud. Oj, förlåt. Förlåt. Är det okej? Ja, förlåt. Ja, vilken skillnad. Ja, så samma handling, men det här är ju människor som nu kommer gå omkring och sprida glädje istället. Så att det kan vara väl värt att tänka på att det inte, vi är så hårt programmerade till att snappa upp känslolägen blixtsnabbt. Så det kan vara bra att fundera lite på vilka känslolägen man sprider. Därför att om inte annat så det kommer ofta komma tillbaka till en själv. Det var dagens lärdom, tänkte jag. Hur tycker du att vi är på att tänka kring det här? Nej, men vi tänker inte på det alls, de flesta av oss, för vi vet inte om det. Man kanske tänker på att jag ska kanske behandla folk lite. Men alltså så här, jag tror att när vi tänker på det, då tänker vi på mer när det handlar om våra medvetna handlingar. Alltså när nu ska vi gå in i en förhandling, jag ska försöka att inte vara för sur. Men de här små sakerna kanske inte tänker på, men det smittar ju av sig även där. Och, ja. Vi är så anonyma tycker jag i Sverige, även på att börja småprata. Jag tänker i USA till exempel är de ju proffs på det här. Lite för bra kanske? Nästan lite för bra. Man blir lite misstänksam. Men det finns vad kan vi lära oss av det? Jag vet inte vad man kan lära sig av USA, men jag tycker vad man kan lära sig att dels försöka ha lite koll på de egna känslolägena. Känner man att idag är det lite grinigt och surt, titta på någon roligt YouTube-klipp på fullaste allvar, lyssna på en favoritlåt, för det kommer höja serotoninnivån i din kropp, vilket gör dig lite gladare, även om du inte var det innan. Man kan också pröva enkla knep som att med flit gå rakryggad och tvingas själv att le lite, därför det är ett beteende som kroppen associerar med ett mer positivt mentalt tillstånd, det kommer förändra. Sen är det så att vissa dagar är ju skitdagar. Men det är ju så. Ja. Och då kanske man ska försöka låta bli att inte ha så många sociala kontakter den dagen. Flytta på det här mötet, inte ta det där viktiga telefonsamtalet, inte fatta några beslut som påverkar en över tid. Därför att det kan ställa till det, om inte annat för en själv. Vet man om spegelneuronerna är mer känsliga för surhet än gladhet? Det är en intressant fråga och den är lite svår att svara på av den enkla anledningen att all forskning fram till för kanske 10 år sedan som har varit om känslor, 10-20, har koncentrerat sig på de negativa känslorna. För där är det viktigt, för mår vi dåligt, det behöver vi hantera. Är vi glada, då är det ju bara bra. Så det var det som sen blev positiv psykologi när man börjar titta på när vi har det bra och vill ha det bättre. Men nej, jag skulle säga så att spegelneuronerna är ju känsliga för allt, förstås. Sen kan det vara vissa saker som vi anser vara viktigare och inte. Får jag gå in på det där igen? Det är möjligt att det inte finns något statistiskt svar på det. Alltså, men kvinnor anses ju vara bättre på att prata om känslor än män. Vad finns det för tankar där kring det här beteendet? Ja, alltså att kvinnor är bättre på att prata om känslor. Män brukar man ju tillskriva det faktum att kvinnor uppfostras till att
prata mer om känslor. Vilket också innebär att de blir mer vana vid att känna känslor än vi är, och man är inte lika rädd för dem. Vilket innebär att man får andra verktyg att hantera dem på. Men det betyder inte att de inte finns där hos män, snarare tvärtom. Vi upplever dem ofta starkare, brukar man säga, för att vi kan inte hantera dem och då blir det lite blockering. Vad vill du skicka med tittarna hem efter det här då? Att de ska tänka på? Ja, dels tänk på att du själv sprider allting. Tänk också på att du blir påverkad av andra. Det kan vara bra att ha ett litet filter för det. Fundera på var kommer mina känslor ifrån. Och som sagt, har du en riktigt dålig dag, ta det lite lugnt. Fundera på det här och framförallt fundera på dina möten. För att som sagt, det kommer komma tillbaka till dig själv. Tack så mycket. Vi syns nästa vecka. Det gör vi.